överkrön, till krön. Och pass, höger trev, lyft, smalt. Vänster 2 minus, höger 3 minus, krön. 30 höger 2, till vänster 3 minus över krön. 20 höger 2 plus vägskäl, vänster 4 plus halvlång, 100. Krön 30, och vänster 4 plus 100. Och vänster 4 halvlång. Höger 3 plus halvlång, 150. Och vänster 4 plus 60. Kommer där. Ja. Höger 6, 80. Krön 80. Och höger 5 minus 100. Höger 6 över krön 60. Höger 5 minus 100. Och krön till öppen vänster 1. I vägskäl, hinder inne och ytter. Här. Vänster 4. 40. Och långt krön, 30. Höger 4, 80. Och höger 5 minus, 80. Vänster 4 plus, halvlång. Höger 5 minus, 120 förbi vägskäl. Och höger 4 plus, halvlång, krön 50. Höger 5 minus, halvlång, 150. Och vänster 4 plus, 80. Och vänster 4 plus igen, 30. Och höger 4 plus över krön, 80. Och krön 40. Och höger 3 minus, öppna förbi vägskäl. Vänster 4 plus, pass, höger 4 plus, öppen vänster 1. Och öppen vänster 1, yep. 20. Och höger 2 minus, dik ytter. Vänster 5, lång, nyper 4. Och höger 4 plus 80. Och vänster 3, 30. Krön 40. Och vänster 4 plus don't, 40. Och höger 4 minus över krön 50. Och pass, höger 3 halvlång över krön, dik ytter, 30. Och höger 2, vänster 3 plus lång, 30. Och höger 2 plus 30. Och vänster 4 plus lång över krön. Alltså vänster 4 plus lång över krön här. Yep. 100. Och pass, höger 2 plus krön i vänster 4, 30. Vänster 3 minus, höger 2 plus. Och vänster 4 plus, 30. Höger 5, 40. Och höger 5, pass, krön i vänster 3. Höger 3 plus. Och krön, sen vänster 2. Höger 3 minus, 50. Vänster 4 plus. Höger 3 plus, 80. Och höger 4 minus, krön i vänster 2 minus. Alltså krön i vänster 2 minus, 50. Höger 4, nyper 3 minus. Vänster 3, öppna över krön. 60, och mål i höger 3 plus. Vänster 4 plus, 80. Höger 3,